tittar du på? Husbilsträff. Yes. 2026. Hej förresten. Äntligen. Typ liksom. Vi har varit sega på detta. Ja, men det finns ju sin anledning till att vi har varit sega med tanke på vad vi har pysslat med det senaste halvåret kan man väl säga. Ja. Okej då. Ja. Men det blir husbilsträff 2026. Yeah. När då? Kristi himmelfärds. Helgen. Och vilka datum är det? 14 är det va? Den på torsdagen, Kristi himmelfärds. Jag trodde jag du hade kollat. Ja, men 14 maj. Och så. Och så då över helgen. Ja. Sen om man kommer upp på onsdagen eller alltså det är ju inte så, men det är liksom, träffen är ju egentligen då över Kristi himmelfärds. Vi kommer att komma upp tidigare, men det kan vi ta lite senare. Men jag har på min iPad har jag liksom lite information. Har du fusk på det sättet? Ja, fusk och fusk. Du får tycka vad du vill. Om det är fusk eller inte. Men här har vi då, det är lite speciellt det här för att de har ju så, det är ju så extremt stor camping. Ja, det är det. Men, och väldigt mycket långliggare. Alltså, ja, väldigt mycket långliggare. Som ligger, inte långliggare. Alltså, vi har inte sagt vad vi ska vara ens. Nej, inte ens det. Nej, ska vi börja där? Du tycker att vi börjar fel ordning? Nej. Vi har gjort ett jättefint manus till att genomföra den här filmen så att informationen kommer ut. Och visst har vi börjat bra? Eller inte. Ja, eller hur? Ska vi köra om? Nej, vi kör. Ja, vi kör. Vad ska vi vara, Lena, till att börja med? Nu vet vi alla datumet i alla fall. Kristi himmelfärdshelgen 2026 är det i alla fall. Och var ska vi vara? Ursand. Du har en liten folder där vid. Ja, det har jag. Ursands camping. Vi var ju där uppe och tittade. Ja. I vecka 44. Ja, det vet inte om det var vecka 44 eller 43. Var det 44? 44, då. Ja, det var så var det. Och jag har fått en liten sån här presentation. Ja, hur det ser ut där uppe. Ja, och precis. vilka olika områden finns. Och, lite grann vad det kostar och lite sådär. För det är lite olika. Eftersom campingen är så pass stor så kunde man inte göra en enda prisklass för allting. Nej. För det funkar inte. Och sen var det skillnader grus, gräs, asfalt, ställplats, you name it. Det finns ju en uppsjö varianter. Det fanns olika, de hade väldigt många olika med och utan el. Ja, fanns också olika varianter. Så att, och vi är medvetna om att det finns träffar samtidigt som vi har träff. Det har det alltid funnits. Det var, när vi var uppe i Växjö var det en annan träff. Och när vi var i Vadstena var det en annan träff. Och när vi var även i Kristinehamn då var det ju den här jättestora träffen på husbilsgruppen eller vad de heter. Ja. Så det är omöjligt att liksom klippa in så att man inte krockar med någon. Det är fullständigt och då är det, i så fall får det vara att man bara kan fredag till söndag. Alltså, och då är det rätt många som kanske inte kan heller för att det är för långt att åka. Och det, om man jobbar på fredagen så vill man inte åka iväg. Nej. Kanske man ska åka 35 mil. Ja. Så denna helgen är ju den som ger flest dagar och flest möjligheter. Precis, och det är den helgen som passar oss för att jag är ledig, du är ledig. Ja. Och jag har inga föreställningar, för sen när vi väl kommer in i sommaren och industrisemester och grejer, då jobbar jag som mest och då är du ledig. Ja. Så du får då och då har jag det skönt. Ja, för då jobbar jag. Ja. Så att det blev som det blev och det är inte mycket över. Förra året la vi den 1 maj och då krockade vi ändå, eller i år 2025 la vi den 1 maj och då krockade det ändå. Och då var det utifrån vårt privata att vi skulle ha detta huset och alltihopa. Vi visste ju inte om huset skulle bli färdigt och när det skulle bli färdigt och när vi fick flytta in och så vidare. Så är det. Ja. Men vi var ju där uppe som jag nämnde innan. Ja. Vi ska få lite struktur i den här filmen i alla fall. Du tänker det? Okej, då får vi försöka vara seriösa. Nu satte du där riktigt liksom och sådär. Nu är det seriöst. Ja. Det är inte har vi någon gång varit seriösa? Men man kan ju försöka några sekunder. Och där var de sekunderna över, eller? Ja. Men vi var där uppe vecka 44. Ska vi visa lite grann på det området som vi tänker? Har ni inte sett den filmen så får ni se den i sin helhet. Men vi visar bara en liten något klipp därifrån. När vi gick ifrån receptionen upp till det området vi tänker att vi kan vara på. Ja.
Så då tittar vi på det och sen så kommer vi tillbaka och berätta ännu mer om den här husbilsträffen så långt som vi vet. Så håll till godo för nu blir det lite ur sandklipp. Men vi går bortåt här vid, för det var ju på kartan. Du har ju den där, ja. Har du den rätt nu då? Ja, men det har du. Nej, du hade den rätt. Så hade jag där. Så ska den vara. Ja. Ja. Så, här uppe är 900-området. Ja. Här är receptionen. Här upp så är det ställplatser, de här blå, Ja, just för det. husbilar. Ja. Som är på Det är det här, som de vi har här gröna mattorna. Ja, konstgräset. Ja. Och här har de då stugor också. Ja. Om man nu inte behagar att ta med sig sin husbil. Ja. Så har du stugor. Ja. Och här är ställplatserna. Mm. Ett gäng utav dem. 16, 18, 20, 22. Ja, här, totalt är här på de här 25. 25 ställplatser här. Ja, på de här gula här. Med el ser det ut som var på samtliga Ja, platser. det verkar ja, som en det. stolpe här i alla fall. Ja. Mm. Det är om det är stolpe på dem där uppe. Det tittar jag inte. Det får vi se. Ja. Vi går upp och nu fick vi lite kvällssol också. Ser du det, Lena? Jag måste säga att det var länge sedan vi var på en så här pass stor camping. Ja, det var var det. väldigt länge sedan. Ska vi Flera gå år upp sedan. så? Och så Ja, gå runt? jag följer efter dig. Ja. Detta är ett av servicehusen. Ja, och det hade ju i så fall varit väldigt nära. Ja, det är det ju. Väldigt nära ett servicehus här. Ja, det hade vi i Växjö också. Mm. I alla fall där vi stod. Ja. Den var inte lika stor den campingen, men Nej. den var väldigt komprimerad, Ja. kompakt. Ja. Det är sånt man går in och så är det både dusch och toa. Ja, Och bara för en liksom. ja just det. Ja, man tar med sitt kort och så går man in där. Ja, okej. Ja, En så- och en, ja. Mm. Det funkar ju det med. Ja. Här uppe har du det. Jag kallar det för 900-området, va? Ja, Janne Lukas gata står det på den. ja. Vänta, jag går hitåt. Jaha, ska jag följa med dig? Ja, Ja. måste titta lite här. Och här finns ju också... Också ställplatser här uppe, ja. Ja, Hela gatan upp. ja. Se vad som var här. Här har vi en camper cleaner också. Ej dricksvatten. Nej, det... Nej, det var... Och sen är det en sån. Ja, visst. Vi ska prova den. Ja, någon gång. Ja, någon gång ska vi prova en sån. Och då är ju 900-området dels där. Det vet jag inte vad det är. Är det också? Ja, kanske. Jo, 2 stycken där ja. 2 stycken där. Ja, Ja. det är det. Och hela vägen här. Hela vägen där. Och på den sidan en rad. Det är ganska många platser här ju. Ja. 948. 48, ett 50-tal platser Ett då. 50-tal och sen så sa jag Och där. sen så var det hela 20 vägen där vid... Vad sa jag om 25 eller något sånt? Sa jag Ja, det väl var där, det va? säkert. Ja, 75. 75 bara i detta i närmsta området Ja. så. Sen är det ju många fler områden på den här kartan. Ja, det är det. Det är ju så många pryttlar här så. Men var är vi nu? Nu är vi, vad har du, 932. Mm. Du är vi där nu. Där är vi nu, ja. Vi är på väg till de där platserna nu, de här Ja. utan el längs med vattnet. Ja, vi försöker. Den här parkeringen ligger i alla fall bredvid det Ja. området som vi tittade precis på. Den är där ju. Ja, vänta. Vad sa du? Där, Där ja. Jesper. Ja. Och där är en utfart som den bilen kör. Ja, just det. Så egentligen vi skulle behöva ut där för att sen komma ner så. Ja, vi kan nog gena lite grann. Ja, det vet man ju inte. Nej, inte vet jag. Nej, Du, ingen kommer ihåg en fegis. nej, absolut Alla kommer inte. ihåg en idiot. Ja. Är det inte så? Vilket vill du bli ihågkommen som? Idiot Tänker eller inte fegis? kommentera inte den. Nej, så. Nej. Så jag tänkte. Du är där. Jag är där. Mm. Ja, det var 20 platser. Ja.
Som är här nere. uppe. Ja. Och både runt där. Ja. Och antagligen på gräset där. Ja. Och så runt ut där. Ja, hela vägen ut. Där hade man sitta där på kvällarna. Det hade varit nice. Lite gott väder här vet du. Där. Och detta ligger ju då i anslutning. Ja. Det andra området ligger ju precis över backen där vi. Man får gå en liten omväg bara. Ja, man får gå runt. Ja. Då är vi tillbaka. Ja, Ja. så nu har ni sett en liten snutt. Men jag tänker att om vi tar och tittar på kartan. Så zoomar jag in lite grann här. För vi gick ju ifrån receptionen. Ja. Och sen gick vi, jag zoomar in ännu mer. Sen gick vi upp Jessica A här vid gatan. Ja. Och sen så alla de här blåa pluttarna var ju ställplatserna. Ja. Och sen kommer vi bort till det gröna pluttarna här vid. Det var ju här vi stannade. Ja, 900-området. Ja. Ja. Vilken plats har vi? För vi har ju redan bokat vår plats. Vi har här. Den platsen är det va? Mm. Var det inte dem? Nej, den. Nej, du ändrar det. Ja, för det blev bättre där. Ja. Kom vi fram till. Ja. Så plats 929. Där står vi. Ja. Som sagt vad. Och sen så finns det en liten gästparkering längre bort här som de också fixar. Ja. För de vill verkligen att vi kommer till det här stället. Och då menar du att inte bara att man kommer dit över dagen utan man kan stå där. Man står där också. Jag kommer till det. Ja. Jag kommer till det. Så det blir tydligt tänker jag. Ja, sen så scrollar jag ner lite grann här så har du längs med båtplatsen här vid. Den som heter Grönviks gästhamn. Här nere finns jättefina platser också. De har vi också tittade på. Ja, och de har vi också möjlighet att få. Som du ser när man zoomar ut här, det är ju ett jätteområde är detta. Sen är det ju många som har säsongsplatser. Ja, det är det. Så där finns ju vissa områden där vi inte kommer kunna få platser för där är säsongs... Ja, precis. Utan det är, och varför valde vi ur sand? Ja, det var väl lite... Ja, du hur det har gått till. Ja. Lång historia kort. En gemensam bekant hörde av sig till en utav våra följare. Och sa det att kan inte ni ha husbilsträff hos oss? Och det var ju Bert Karlsson som dök upp på en annan träff. Och då fick han tipset att kontakta oss och det gjorde han. Sen har Bert ringt väldigt många gånger och liksom kollat hur läget ligger och vi var och hälsade på ju. Ja. Och det gjorde vi ju i höstas då. Och sen så sa vi att sen hade varit diskussioner hur vi ska lägga upp det och alltihopa. Och framförallt så handlade det mer om att vi vill ligga i de breddgraderna. Så att det inte blir alldeles för långt att åka. Visst, det blir långt att åka för vissa blir det jättelångt om man bestämmer sig att åka om man bor i långt norra Sverige. Men det kanske blir lite färre timmar om man vi skulle lagt träffen nere i Skåne till exempel. Nej, och vi sa förra året sa vi ju Växjö och där var vi ju tydliga med att vi kunde inte åka iväg flera dagar. Nej. Därför blev det så nära här för oss då. Det kommande året här nu tänker vi, nu har vi inte nu kan vi åka iväg och ta ledigt lite fler dagar för vi har inte den pressen som vi hade. Nej, det har vi inte. Nej. Vi kommer att åka upp dagen innan. Ja, det kommer vi. Så att vi kommer att finnas på plats redan en dag innan. Ja. Och kunna ta och hälsa alla välkomna som kommer som sagt då. Så det var min tanke, eller vår tanke. Så här, min. Det är vår tanke. Men det är som sagt det är kartan. Den har vi också i pappersform som ni precis har sett här. Och den finns även på deras hemsida. Ja, det finns så det går man in och tittar man mer i beskrivningen eller att man går och så står länk till USAns hemsida. Ja. Och sen bara scrolla ner där och klicka på området där Men jag tänkte, ska vi ta och prata lite grann om hur det ser ut med vad det finns för platser. Ja. För det är ju det att vill man nu komma på den här träffen så måste man boka. Nu sitter jag och läser innantill här så att inte jag säger någonting som är fel. Nu gick grabben. Ja. Som sagt Ursangs Resort och Camping. Och de har ju satt ihop olika kategorier och platser. Och det här är lite rörigt så att den här finns även i beskrivningen så finns den alltså en pdf så man kan titta på den. Så den länk, klicka på den så får ni upp den också.
Men jag visar den här också så vi går igenom den. Bokning sker via telefon. Eller via mail då. Telefon 0521 186 66 eller via e-mail info@ursand.se. Och sen måste man uppge en kod. Och vad är koden? Husbilsträff. Fantastiskt svår kod. Ja. Husbilsträff. Och då vet Ursand att ni som bokar tillhör oss. Ja. Jag säger inte detta, jag säger nu för att jag ska hosa upp någonting. Men det är först i kvarn. Ja, för att eftersom de har så många långliggare så har de nog kanske svårt för att få ihop hur mycket platser som helst. Vi har ju varit ganska många bilar. Ungefär, vi har legat snuddat mellan 180-200 ekipage varje träff vi har gjort. Och det har de nog svårt att få ihop. Mer än 200 blir jättesvårt. Ja. Som sagt var. Men vi vet ju inte. Men de tittar ju på olika alternativ. Skapar vissa saker, delar vissa platser är väldigt stora. Och då kan man dela dem på 2 i vissa fall. Och så här. Ja, och det är vissa platser är jättestora. Så att de jobbar ju stenhårt med att få det så bra som möjligt på det sättet att vi ska kunna få så många platser som möjligt. Bokningen som ni måste göra då för att kunna behålla priser och platser och alltihopa och för att de ska helt enkelt kunna ha lite administration och koll på det här är senast den 15 februari så att ligg inte på hanen. Vill ni på den här träffen så ligg inte på hanen utan pang på direkt. Ta reda på all information som finns i beskrivningen och det vi säger här och denna dokumentet. Och är det något mer de undrar över så får de ju ta kontakt. Ja. Med Ursand. Så boka innan 15 februari för att garantera att få de här priserna. Ska vi gå igenom då? Ja. Vi har något som heter kategori A kombo. Och det är område 900. Det var ju det stora området som vi precis var och tittade på där uppe på filmen. Och där är varje plats bokat för 2 bilar. Ja, det är stora platser. Som sagt var, det är jättestora platser. Det är 900-området. Kategori A, komboplatser. 525 kronor för 2 husbilar. Det är ju jävligt och så billigt. Då delar man ju på det eftersom det är 2 och det är en stolpe så att det är ju inga konstigheter alls. Så det går att lösa. 2 bilar på en plats. Ett eluttag att dela på. Nu läser jag här precis vad det står som sagt då. Plats 913 till 948 är detta. Och där står vi på 929. Så. Och sen är det kategori B. Det blir många kategorier nu. Så är det kategori B är vårt 900-område. Vilket är det? Jo, det är 900 men det är där nere nära till servicehuset va? Nära till servicehuset, ja. Det är 913 till 948. Ja, det är samma som står där. Samma? Ja. Men vad är skillnaden? Gäller för ett. Ja, det är för en bil är det, ja. Ja, precis. Om man vill inte ha en sån kombo. Så finns det en bil. Så gäller det för en bil. Men då blir det ju, får ju 495 då. Ja, då blir det ett helt annat pris också. Ja. Så vet man med sig att vi 2 ska åka så boka en sån kombo. Får man ju stå bredvid varandra också. Ja. Vi tar och bläddrar lite längre ner och sen tittar vi på kategori C. Det är plats vid våra bokstavsplatser med el och de är utspridda över hela campingen. Så tittar ni på den här campingkartan så finns det bokstäver från A till L. Ja, och det är bara att titta på vad det bara står bokstäver. Ja. De är lite överallt utspridda över hela campingen. Där de har hittat plats om man säger så. Och då ligger de på 395 kronor per natt. Det är med el. Sen så kommer vi till kategori ställplats. Det var ju de som var i allén upp där. 295. Och det är 600-området med el. 601 till 629 så hela allén är det borta där. Bläddrar vidare så ser vi då kategori parkering och det är den som ligger bredvid det 900-området. Vi kommer att klämma den också. Då är det bara 250 kronor. Men där är ingen el då? Där är ingen el, så där får man vara så att man är förberedd på det. Ja, precis.
Och sen har vi då kategori Grönvik och det var ju det här jättefina nere vid vattnet. Ja. Vilken utsikt det var där nere, helt fantastiskt var det. Och det är ju då 425 med el och 250 utan el. Ja. Är det. Så där finns både och varianter. Ja, det finns det. Ja. Där kan man välja. Ja. Yes. Så att där har ni fått de olika kategorierna som finns i detta. Blev det tydligt? Ja, men det är nog så tydligt vi kan göra. Det är ju skillnad mot vad det har varit innan, att man då har liksom campingen haft. Vi har de har haft inte så många långliggare på de ställena. Här är det ju väldigt säsongs... Och de kommer ju redan, man kan ju inte ta deras... Säsongsplatserna, de är ju betalda för hela säsongen, så de kan ju inte ta dem. Även om de kanske inte har kommit, men den helgen har man troligtvis också kommit dit. De har troligtvis kommit då. Ja. Det här är ju en året runt camping också, ska man säga. Så att det finns ju faktiskt de till och med som bor på den här campingen. Ja. Både i husbilar och i villavagnar. Ja. Så nej, det var det ju. Så att, nej men vi får ju ta det här. I år blir det, eller nästa år blir det här. Ja. Vi får se. Ja. 2026 så är vi på Ösand. Sen får vi se vad vi landar nästa gång. Och vi har ju inte varit på samma ställe någon gång. Ja. Nej, det har vi inte. Så det är ju inte det som är även om tanken. vissa campingar har hört av sig, kan ni inte komma tillbaka. Ja. Så att, nej, men det är väl lite grann. Vi vill hoppa och sen runt. så får vi ju längre fram också göra lite film om vad finns det för olika aktiviteter, vad kommer hända. För där finns ju rätt mycket också att göra. Det finns jättemycket att göra. De har ju ett helt vattenland bland annat som enligt utsagor ska vara igång till vår träff. De har en jättestor paviljong för 400-500 pers. De har ju restauranger. Och de har ju butiken som alla campingar egentligen, kan man säga då. De har shuffleboard finns ju, biljard fanns också, tror jag. Jag tror det finns spaanläggning också om man skulle vilja det. Bastu och grejer. Ja. Är det restauranger, fanns det ju. Och där var ju mycket, sen var det ju mycket för barnen också. Ja. Och det kanske inte... Äventyrsgolf. Äventyrsgolf fanns det med. Ja. Men de aktiviteterna vi kommer att jobba med, och det här har vi twistat framlänges och baklänges, och vi har gjort det här så många gånger, men när man frågar er där ute och när man träffar er som följer oss och är på våra träffar så här, vad vill ni göra? Kom med förslag. Så är det en grej som kommer upp hela tiden. Trots att vi har gjort det här 4 gånger redan i olika varianter. Och vad är det? Provning. Dryckesprovning. Från ett visst företag, va? Ja, från ett visst bryggeri. Ja. Så vi jobbar med att lösa en dryckesprovning. Vi är inte riktigt klara och färdiga än, är vi inte. Nej. Men det är det vi jobbar med. Det kommer mer information om det. Ja. Sen har Bert lovat, och det kommer jag se fram emot mycket. Han kommer att göra en liten samling och berätta lite grann om sin slagerkarriär, för att han har massa projekt igång, den gubben. Ja. Och där finns ju mycket också att titta där. Det finns en hel del, alltså musikhistoria på den här campingen också. Det är så. Och sen får vi se lite grann. Vi har lite olika krokar ute. Några har hört av sig och sagt att de har velat komma för att visa upp både det ena och det andra. Och vi får men se det är ingenting som vi kan gå ut med än, utan att det kommer att bli ett schema som likt tidigare. Ja. Och sen är det fritt fram vad man vill gå på och inte gå på. Ja, det är ju helt valfritt. Ja. Så att, men dryckesprovningen vet vi i alla fall att där krävs det biljett. Ja, det kommer det göra. Ja. Men det går vi ut med när det är dags att boka. Ja. För man kan inte bara ge bort sprit hur som helst. För det är regler som gäller för det. Det finns lagar och regler för sånt där. Men det kommer. Men vi kommer att mäcka ihop ett lite kul program. Någonting som kanske sticker ut från det vi inte gjort tidigare. Ja, vi får det är väl lite så vi jobbar med. Ja. Som sagt var. Men för att repetera lite granna. Ursands camping. Ja, helt rätt. Kristi Flygare. Kristi Flygare. Jag tror det är 14 det var. maj, jag sa det innan. Och då kollar jag igen 14 maj. Det är lika bra att kolla detta, för annars blir det bara fel. 14
Vi är där från 13. Nu ser jag på din fusklapp här. Vi är där från 13 maj är vi där. Någon gång. Ja, Någon gång under dagen. Den 13 kommer vi dit. Ja. Men vi vet inte exakt. Det beror på lite grann när vi kommer iväg. Ja. Så. Men 13 till den 17. Så vi slutar på söndagen. Så att så får vi se. Vädret hoppas vi att det blir kalas. Kan vi inte lägga det på de som kommer? Du tänker så? Ja, att de fixar det när vi fixar det andra. Ja. Jo, för mig är det helt okej. Men hur bokar man då? Som sagt var, boka innan 15 februari för att få de här priserna och detta. För annars kommer de att släppa. Ja. Och då är det inte säkert att man får de här priserna och de platserna. Nej. Så vi var tvungna att sätta lite grann en regel. Bokning sker på telefon 0521 186 66 eller mejla info@ursan.se. Ja. Och det här finns ju också med i filmen sen. Ja, så denna lilla pdf-en jag sitter med på min iPad här, den finns även i beskrivningen. Och det är bara att titta och boka. Ja. Så att har ni ingenting för er och ni funderar på att det var kul så haka på. Jag vet vissa som kommer. Ja. Som redan har hört av sig och sagt det. Oavsett var ni har en träff så kommer vi. Så det har väl varit en 20-tal som redan har sagt detta. Så vill man träffa oss, och jag kan väl lova så mycket som så att vill man träffa andra youtubare och instagrammare så kommer flera vara där på plats. Ja. Så kan vi nog säga. Utan att avslöja några namn. Nej. Har vi fått med allting nu? Jag tror det. Och sen får vi väl göra någon uppföljning sen. Om det blir väl en eller två uppföljningar som sagt. Ja. Men nu, när vi mer blir liksom, vad kommer hända på de olika dagarna? Vad kommer finnas och så får vi ju göra uppdatering på det. Ja. Absolut. När aktiviteterna är spikade så kommer det info om detta. Ja. Om det ska ske några biljetter eller om det nu är fritt eller någonting. Vi siktar på att allting ska vara fritt utom dryckesprovningen. Det får vi inte ha fritt. Nej. Som sagt var. Ja, nej, men då så. Ja. Då har ni fått den första viktigaste informationen när det gäller husbilsträffen i Kristi Flygare. Du håller sig även jag är på väg. Skit i det nu. Ja. Kristi Flygare. Ja. Datum? 14 december eller? Ja. 14 maj. Ursans camping. Ja, boka om ni vill komma dit. Och vänta inte utan boka nu. Så kommer det. Ha det gott nu. Hej då.